Hej och välkomna till Månadens bok. Den boken jag ska prata om idag heter Flygornas herre av William Golding. What? Vad handlar den om? Det handlar om ett flygplan med ett gäng brittiska barn och som är i åldern mellan 6 och 12. Och de kraschar, eller de hamnar på någon slags ö. Och där det bara, jag vet inte fan, men det är bara barnen som är där. Av någon jävla anledning. Och så följer boken hur de skapar ett minisamhälle på den här ön. De här stackars barnen. Och de har egentligen tillgång till allt de behöver. De har mat, de kan käka massa frukt, de kan bada och ha det gött och ja. De behöver egentligen inte göra så mycket. Men så visar det då sig att det blir statusjakt och folk vill bestämma, de vill skapa ett regelsystem och ett ja, ett minisamhälle helt enkelt. Hur går det då? Det går ju för jävla dåligt om jag ska vara ärlig. Det gör riktigt åt helvete för dem. Dels för att de är dumma i huvudet. Det kan man inte säga. Eller ja, skitsamma, fan jag säger det. De delas i alla fall upp. Det blir två läger kan man säga. Som jobbar mot varandra och det blir bråk och stridigheter och konflikter lägena emellan. Och jag vill inte avslöja för mycket, men vissa barn dör. Det är rätt brutalt. Dessutom så de har ju tillgång till mat, som jag sa innan. Men ändå så får de för sig att jaga grisar. För där bor vilda grisar på ön. Så de vill jaga och döda. Och det gör de. Och just de sekvenserna är också så jävla brutalt framställda. Det är fruktansvärt. Jag mådde så jävla dåligt när jag läste det. Slaktar levande varelser för sport känns det som. Eller för att de tycker det är roligt. Liksom. Det är fan inte okej. Vad ska man säga om boken i sig? Ja, det skildrar väl, antar jag, vikten av vägledning och uppfostran. Jag är tveksam till ifall barnen hade betett sig som de gör om de verkligen hade haft en bättre uppfostran. Jag vet inte. Jag tror författarens poäng är att det kvittar hur väl uppfostrad det är. För när du väl hamnar i en kris så slås allt ditt logiska sinne ut. Och du går till ditt basala tänk på ren och skär överlevnad. Av de basala behoven har de ju det de behöver. De har ju mat och värme och skydd och så. Så det har de ju. Men de har ju inte kärlek på det sättet. Och det är också ett basalt behov. Men därför undrar jag att varför det blir konflikter och så. Ligger det i naturen? Är vi så jävliga? Är människan så jävlig? Är vi as hela högen egentligen? Det är bara att vi lever i en illusion av medmänsklighet. Jag vill tro annorlunda, men vad fan vet jag? Jag är ingen antropolog. Ganska långt ifrån faktiskt. Jag känner mig både hoppfull och tröstlös när jag läser boken. För att, som sagt, man känner sig hoppfull att fan, det går att fixa ungdomarna. Det är inga problem. Men samtidigt blir man också så här jävla deprimerad och tänker att vad fan? De var ju väl uppfostrade. Och så fort det kommer en kris så bara dör vi varandra. Det finns inget hopp för mänsklighet. Så frågan är då, är boken bra? Ja, den är helt okej. Faktiskt. Det är ju också en så kallad klassiker. Det står till och med här på, när det står klassiker. Så då måste ju vara en klassiker. Jag tycker definitivt att den är läsvärd. Den är inte så lång heller, den är ganska lagom i längd, jag skulle säga. Den är 197 sidor lång. Det är ganska lagom för en bok tycker jag. Man blir rädd när man läser den. För att
Så här kan man ju inte hålla på. Fan. Jag tycker att man ska läsa boken. En gång råder jag att man läser den. För det har jag gjort och jag kommer nog inte vilja läsa om den. För jag mådde så dåligt när jag läste den. Så att för mig är den klar. Tack och hej.